Kan komma någonting här istället. Anton Wede med bollen fram till Atakora som får det här läget. Atakora in mot Hallenius! Och Helsingborg har vänt. Linus Hallenius med 3-2 i den 64:e matchminuten. Linus Hallenius. Ja, Helsingborg har varit på gång här på Guldfågeln Arena. Och här kommer då ledningsmålet för Helsingborg. Det är Anton Wede här som håller i skickligt. Hittar Atakora. In till Hallenius. Atakora som var misstänkt nära offside-position. Svårt att se från den här vinkeln. Men den assisterande domaren var väl placerad. Jag tror att han tajmade sin löpning där. Men det var hårfint.